I min studio just nu så är det hur många som helst i en garderob. Det känns nästan så. Jag har haft en dröm att få in ett helt storband här i den här garderobsliknande studion. Och idag är det faktiskt möjligt, tack vare på grund av Johan Henningsson och SVF, Södra Vätterbyn och Folkhögskolas storband. Vi återkommer till det alldeles strax. P4 Jönköping, Sveriges Radio. Tack för det, Henrik. Klockslaget 11:40. Jag sa ju det att här skulle vi då ha ett helt storband. Och varför inte ett helt storband? Johan Henningsson, välkommen hit. Tack så mycket, Hasse Pettersson. Södra Vätterbygdens folkhögskola storband är premierat, eller hur? Fick ett stipendium här om dagen. Ja, vi fick det av Jönköpings jazzklubb. Det var väldigt trevligt. Och ska säga det också att vi delade då med Kulturskolan storband i Jönköping. Just det. Vad innebär det här? Ett stipendium? Ja. Sen är det som att damma av mjäll från axeln i stort sett. Eller inte? Nej, jag tycker att det är väldigt bra att det sätter ett fokus. Att det sätts ett fokus då på att musiken och livemusik och orkestrar, och att det finns folk som lirar så här fantastiskt vackra instrument som radiolyssnarna inte ser. Nej, men som du ser, Hasse. Ja, det är helt galet. Det är häftigt. Hörrni, orkestern, säg hej till radiopubliken. Hej, hej, hej. Hej. Men då ska vi se könsfördelningen här. Jo, faktiskt. Det är en hel del tjejer också som lirar bandet, och det tycker jag känns hur bra som helst. Vi återkommer till replokalen special den här tisdag med SVF storband här i P4 Jönköping. Superstämning. Det är så oerhört kul att ni är här. Det ska ni veta. Jag har 18 personer framför mig i just Södra Vätterbygdens folkhögskola storband. Ska vi dra igång? Ska vi köra tre låtar, tycker du, Johan Henningsson? Det tycker jag. Ja, gör det. Absolut. Vad toppar du med? Jag toppar med Walking On av Sven Fridolfsson, både komposition och arrangemang. Ja. Walk On.
Så roligt har vi på mitt jobb idag. Ja, det är grymt kul det här. Sanslöst, och var det sväng dessutom. Johan Henningsson, vad känner du när du står och dirigerar det här bandet här? Fy vad grymt bra ni är. Nu ger vi alla en applåd. Det är bra bandet. Ge varandra en applåd. Jag känner att det är trångt och varmt, men himla gött. Ja, det är det. Trångt. Det kommer knappt fram till mikrofonen. Nej, det är så trångt så att, ja, så men, har vi det. Men det är kul alltså. Mm. När man då står och dirigerar ett band så här, så alltså, om vi säger så här, det här bandet är ju inte, det är ju inte för evigt det här bandet, för det här kommer ju splittras någon gång, eller hur? För det här är ju skolband, visst är det? Säg inte så. Nej, jag vet det, men vi måste se sanningen i vitögat någon gång ibland. Ja, jo, men det är så, vi börjar ju om varje hösttermin. Mm. Och sen så förhoppningsvis är det ju några kvar i tvåan då av de som går i ettan. Men ja, det, man vet aldrig, det är jättespännande då i början av terminen, se vad som händer. Det här är ju grabbar och tjejer som kommer från stora delar av landet, lite olika platser. Är det främst södra Sverige eller? Det är nog övervägande södra Sverige. Vi har, vad har vi? Namedroppa lite. Göteborg, har vi någon Göteborg här? Jajamän. Säg ja. Ja. Har vi någon från Falköping här? Nej, ingen. Örebro kanske? Ja. Oj, det var många från Örebro. Ska vi ta någon mer då? Gisslaved. Ja! Det var en som vaknade på... Vad sa du? Tranås! Ja! Ah, vad underbart. Det är ganska många smålänningar med här i alla fall. Men Örebro, Göteborg och andra delar av landet. Spännande alltså. Vi får en låt till med er. Vad blir det då? Då blir det en sånglåt, va? Just det. Då kommer Hanna som spelar alt sax i bandet. Hon kommer sjunga här. Och då blir det Mr. Kelly av Ove Törnqvist i arrangemang av Magnus Eriksson. Wow, wow, wow. Ja. Varsågoda, säger vi till kompet som kanske startar upp här och räknar in då. Kör på! Klubben stänger om en timma, sedan flyr jag min kos. Du har suttit hela natten och pysslat om din nya ros. Med whisky och med soda vatten, det är dags för en blues. Mr. Kelly, Mr. Kelly, det är dags att sjunga blues. Mr. Kelly, här är ringen av guld och turkos. Ge den nu till flickan vid ditt bord med samma ord som gladde mig. Säg henne att denna ring är gjord, specialgjord för dig. Mr. Kelly, Mr. Kelly, strader, mycket sämre än den här. Jag har sjungit om Gud Fader och om heta begär. Men jag
jag var dig alltid trogen. Plötsligt börjar jag förstå, någon måste lämna krogen. Det är jag som ska gå. Mr. Kelly, det är dags att sjunga blues. Mr. Kelly, här är ringen av guld och turkos. Ge den nu till flickan vid ditt bord med samma ord som gladde mig. Säg henne att denna ring är gjord, specialgjord för dig. Mr. Kelly, Mr. Kelly, så grymt vackert. Vilken härlig låt, Johan. Fantastiskt, vilket bra är. Ja, det är jättebra. De applåderar utanför studiofönstret här också. Det får du ta emot, Johan. Det tar jag emot, ja. Och vi får en egen loge, som vi säger då, till Magnus Eriksson som har skrivit arrangemanget. Ja. Men Hanna sjöng ju det så vackert. Jättefint. Här också. Och nu byter hon från... Hanna, får jag prata med dig lite bara? Ja. Så gör vi där. Hej Hanna! Hej! Hur gick det att sjunga, tycker du, så där lyssningsmässigt och så? Det, är lite, det kan vara lite tufft när det är så många blåsare som skjuter stenhårt i höger ja, öra. Ja, men det var lite svårt, men det, var det. Det funkar. Vi ger Hanna en applåd här. Ja! Så går det till på den arbetsplatsen. Men vad gott. Och sen byter du till sax helt plötsligt. Mm. Hur länge har du gått på Södra Vätterbygdens folkhögskola? Det här är mitt andra år. Mm. Mm. Har du ett år kvar då? Eller? Nej. Nej, jag slutar nu till sommaren. Hur känns det då? Det känns väldigt tråkigt att sluta. Vad kommer hända då, tror du? Ja, det får vi se. Finns det någon plan? Liksom? Ja, det är lite oklart just ja, nu. Jag förstår det. Man funderar. Men du trivs bra här i Jönköping? Ja, jättebra. Var kommer du ifrån? Örebro. Mm. Det är en fin stad. Ja. Med lite svartå och lite slott och sådana goda grejer. Ja. Men det här med att man bryter upp sen då, det kan vara ganska tufft, eller hur? Efter en... Ja, man blir väldigt nära när man bor tillsammans och går tillsammans här. Kanske speciellt om man också får dela så mycket gemensamt med i musiken. Ja, och så. Precis. Ja. Du blir väldigt nära på något vis. Mm. Vad gillar du med bandet? Jag tycker det är jättekul att spela med. Jag förstår det. Mm. Vad ska ni spela nu? Nu ska vi spela Overseas. Mm. Vet du vad det är för någonting? Overseas, vad är det för låt? Liksom, är det något poppigt, svänget, jassigt? Hjälp Johan! Va? Bossa! Lite latinamerikan sådär. Ja. Ja. Bra att han sa det så du vet hur du ska spela. Ja, precis. Ja, det är bra. Hur mår övriga bandet här? Vi har alltså gitarr, bas, piano, trummor. Vi har 4 trumpeter, vi har 4 tromboner, vi har 5 saxar. Där har vi hela kompletta storbandet. Eller hur? Ja! Yeah! Yeah! Ja, gott. Då får vi sista låten med Södra Vätterbygdens folkhögskolas storband Jönköping. Här kommer de. Thank you.
Ja, det är ljuvligt att se Johan Henningsson stå och dirigera det bandet också. Och vid varje skön goa konsert så får man alltid applåder efter. Så applådera själva, det vore. Mer! Ja. Det tillhör liksom. Johan, till sist där då, när kan man höra det här storbandet i näst? Faktiskt redan på fredag, för då har vi en musikkväll på Södra Vätterbygdens folkhögskola där alla, dit alla välkomna. Det är det här bandet och sen är det 20 ensemblar till. Va? Så från klockan 18 till 22 håller vi på. Sen kan man gå och komma lite som man vill. Vad är det för satsning som Södra Vätterbygdens folkhögskola gör, menar du? Alltså det är en vanlig konsert i vår verksamhet som vi gör ganska regelbundet. Där är så många ensemblar kan få vara med samtidigt. Ja, men vi håller igång så mycket grupper, vet du. Så att, det är bra. Hörrni, från djupet av mitt hjärta, jag tror jag har haft kanske omkring 500 replokaler, men den här sticker ut så in i bomben. Jättekul att ni kom hit. Ja. Tack. Superlativen haglar här inne. Patrik Isaksson så här innan nyheterna hos dig underbar. Det här är P4 Jönköping.